Hej och välkomna till seminariet Plugga smartare. Jag heter Anna Torberg och är förbundsordförande för facket DIK. Och vi organiserar det här seminariet tillsammans med Naturvetarna och Sveriges ingenjörer. Så jag vill önska er alla varmt välkomna. Vi vill genom det här seminariet belysa hur viktigt det är att även som student ha en bra och trygg studietid. Vi pratar mycket om arbetsmiljö, men man har ju en arbetsmiljö även som student. Så vi är jätteglada att ni är här. Och jag vill också påminna er om att facket är ju också en bra brygga mellan studietiden och det kommande yrkeslivet. Så kolla med era studiekamrater om de är medlemmar i facket. Är de inte det så peka dem gärna till något av de här tre fackförbunden, så är vi jätteglada och ni har hjälpt era studiekamrater. Med oss idag så kommer vi att ha Björn Liljekvist från Brain Gain. Och Björn, han är expert på att plugga smart, effektiv inlärning och pedagogiska innovationer. Det låter som någonting jag definitivt skulle ha behövt under min studietid. Så jag tackar för mig och så önskar jag Björn varmt välkommen upp och lämnar över till dig. Tack så mycket. Tack så mycket, Anna. Tack så mycket. Perfekt. Jag håller helt med föregående talare. Jag är själv medlem i Sveriges ingenjörer och var med där som studerande medlem. Nu ska jag prata om hur man pluggar. Vi har en knapp timme på oss. När den här lunchföreläsningen är över så vill jag att ni ska veta någonting. Ni ska kunna använda någonting väldigt konkret som ger er bättre betyg, bättre kursresultat. Jämför man studenter på högskolorna så finns det en väldig spridning i studieförmåga. Några är väldigt duktiga på konsten att plugga, hantverket. Väldigt många har inte en susning om hur man pluggar. Det är inte ovanligt att hälften får underkänt på sin första tenta just för att de inte kommer igång. Kommer efter redan från start, och när de väl sitter där med sina böcker, stora tjocka travar här med tegelstenar som ska läsas, så blir det mest ångest. Det här ska vi lösa och jag sätter igång och delar min lilla presentation. Så pluggar du smartare. Föreläsning för studerande medlemmar, Naturvetarna, DIK och Sveriges ingenjörer. Björn heter jag. Jag har en ganska blandad bakgrund. Jag är både civilingenjör och humanist. Jag har läst lite allt möjligt. Japanska, engelska litteratur. Men elektroteknik var min inriktning. Jag har jobbat som systemutvecklare av inbyggda system. Undervisat på Chalmers i datorämnen, maskinorienterad programmering, digital teknik, sådana saker. Skrivit tre böcker om studieteknik. Plugga smartare här är den som vänder sig till högskolor. Och den som vill veta mer kan kolla upp den boken. Hjälp ditt barn att plugga smart kom ut i fjol om man möter yngre personer. Precis. Jag har ett förtroendeuppdrag i en internationell organisation som heter Mensa som internationell ordförande. Jag känner väldigt många väldigt begåvade människor som inte vet hur man pluggar. Man tror felaktigt att det här handlar om talang. Och den som kommer efter tänker gärna då att hon här på cykeln då, här som det ser ut att gå så bra för. Man tror att det där handlar om att det är en person som bara är bättre. Studieresultat handlar inte så mycket om vem man är, det handlar om hur man gör. Skillnaden på den här illustrationen som ni ser, det är att hon som det går väldigt bra för här använder sig av ett verktyg. Det är inte bara hennes egen muskelstyrka utan det är talang och teknik som samverkar. Att detta behövs är välkänt. Det är välkänt att det finns problem på högskolorna med avhopp och liknande. Folk som kommer efter, mycket stress och den typen av problem. Men de lösningar som du brukar prata om handlar oftast om mer stöd, mer annan undervisning etc. Den bortglömda faktorn av de här tre faktorerna som ligger bakom studieresultat, talang, attityd och teknik. Teknik brukar man glömma bort. Studenter själva underskattar mängden av faktiska verktyg som finns för att lära sig mer effektivt. Och det är de jag tänker berätta om här idag. Talang, attityd och teknik samverkar. Studenter överskattar talang och underskattar teknik. Att attityd är viktigt, det känner alla till. Men vad gör man när man tappar sin goda attityd, när man inte känner den här motivationen?
Det bästa sättet att skaffa sig bra motivation, tycker jag, är att lära sig hur man gör. För att ta ett väldigt konkret exempel. Hur läser man kurslitteratur? Vad är det som gör att vissa läser sådana här böcker då med lätthet, andra blir stressade? Sådana här böcker. Blandad naturvetenskap för naturvetarna. Flervariabel analys för ingenjörerna. Och för kulturarbetarna. Ja, jag har två händer. Den här typen av böcker läser man inte från början till slut. Man läser dem inte linjärt, en sida i sänder. Så läser man skönlitteratur. Ibland. Akademisk litteratur, kurslitteratur, den läser man top down, uppifrån och ner. Först läser man boken på, så att säga, väldigt långt håll. Man tar reda på, vad handlar den här boken om i stora drag? Jag går igenom innehållsförteckningen och läser den väldigt långsamt och gissar vad boken handlar om. Studenter har ofta alldeles för bråttom. De dyker, antingen så läser de inte alls och skjuter upp det. Eller när de läser så går de direkt in på detaljerna. Och bägge de här extremerna är fel. Betydligt effektivare är, läs innehållsförteckningen. Gissa vad boken handlar om. Och så tänker du här, vad har jag sett det här för? Känner jag igen det här? Nej, det här känner jag inte igen. Men nu har jag i alla fall sett det. Så tänker man. Nu har jag i alla fall sett det. Ja, det finns någonting som heter så. Ja, men det får jag lära mig sen. Jag behöver inte förstå det här nu. Det är viktigt. Många studenter bygger upp stress för att de tänker, oj hjälp, det här kan jag inte. Oj, det här fattar jag inte. Ja, det är inte konstigt. Förståelse kommer sen. Det är okej att inte förstå. Och att träna sig och känna det här. Att nej, det här är okej. Jag kommer fatta det här senare. Allting kommer falla på plats. Nu kollar jag på grejerna bara. Det är en styrka. Varje kapitel börjar med en inledning. Första sidan i varje kapitel. Jag kanske har en bild här sen i min dator sen vi kan titta närmare. Man kollar inledningen till alla kapitel redan första veckan, alltså så tidigt som möjligt. Ibland slutar böckerna, kapitlen, med en sammanfattning. Kolla igenom alla sammanfattningar det första du gör. På det här sättet får man en idé om vad boken handlar om i stora drag. Det här är en teknik. Det finns fler lästekniker, det finns många lästekniker. Men det här är en. Att först kolla boken på långt håll från hög höjd för att göra sin idé om vad den handlar om. Det där förändrar ens attityd till böckerna. Väldigt många studenter har bokskräck, bibliofobi. Känslan att ja, jag har så mycket att läsa. Men man öppnar knappt böckerna för att då blir man bara påmind om hur mycket det är man har att göra. Och den bokskräcken, den råder man bot på genom att helt enkelt bara vänja sig vid boken. Bläddra igenom boken och säg, det här ska jag lära mig sen. Nu tittar jag i alla fall på det. Och sen upprepar man detta. Dagen efter bläddrar jag igenom boken igen. Några sekunder på varje sida. Tittar. Och vänjer mig på så sätt gradvis vid det hela. Så där kan man förändra en attityd. Vad är det jag ska prata om idag? Jag ska prata om hur vi bygger upp nya vanor. De här studieteknikerna. Vi kan dela in det i två huvudsakliga grupper. Ni ska få tips på hur du lär dig effektivare. Det handlar om lästeknik, det handlar om minne, det handlar om förståelse. Det handlar om, för er som läser teknik till exempel, hur man löser problem. Tekniska, matematiska problem. Jag ska inte lägga mycket tid på matte, du behöver inte vara rädda. Men jag ska ge er några tips i alla fall, ni som är ingenjörer. Eller blir, läser de programmen. Men det där är hur man lär sig, det är en grej. Minst lika viktigt är hur man gör för att överhuvudtaget komma igång. Om det här ska funka, om den här utbildningen ska gå bra, då kan det inte krävas en kraftansträngning varje dag, för det blir alldeles för jobbigt. Det funkar inte så. Tittar man på de som studierna går bra för, så krävs det inte så mycket viljekraft. Det hela går mer på rutin. Och den rutinen behöver man skapa. Den rutinen behöver man bygga upp. Genom att göra det lätt för en själv att kunna plugga. Under vissa förutsättningar är det lätt att plugga. Under vissa förutsättningar är det omöjligt att plugga. Och genom att själv påverka min omgivning, min miljö, min sociala omgivning, upplägget här, så kan jag kraftigt underlätta det hela. Det första du behöver göra i alla fall, vi ska bygga upp nya vanor. En vana, det är någonting som händer utan att det krävs någon ansträngning, som jag sa. Hur bygger man upp den? Du behöver förankra en ny vana i någonting fysiskt. Den här nya vanan, till exempel på bilden här ser man.
Att ha en stor plansch på väggen. Överblick. Att investera lite i att sätta upp ett stort papper på väggen. Göra en rad för varje vecka, en kolumn för varje kurs. Och sen gör man lite research i början av kursen. Och kollar upp vilka ämnen, vilka teman är det vi ska lära oss. Vad är det vi ska gå igenom vecka för vecka. Skriver in datum för när det är tenta inlämningsuppgifter. Och sen har du den synlig. Det är ett sätt. Det finns många. Men då har jag förankrat min vana att ligga steget före. Vanan att kolla i förväg. Då har jag förankrat den i något fysiskt i mitt hem. Bilden på boken där, det står kära dagbok. En studiedagbok, ett annat verktyg. En fysisk pryl. Någonting som jag kan skriva i varje dag och skriva upp. Dagens datum. Onsdag 23 november. TIL, Today I Learned. Vad har jag lärt mig idag? Och sen nästa dag. Vad är det viktigaste jag har lärt mig idag? Och sen nästa dag. Vad är det viktigaste jag har lärt mig idag? Vanan att innan dagen är slut, regelbundet, bli medveten om vad jag har lärt mig. Alltså det är en sak att man går på föreläsningar och man läser grejer och så tycker man, ja men nu lär jag mig. Det räcker liksom inte. Jag behöver dessutom bli medveten om vad det är jag har lärt mig så att jag kan prata om det. Eller punkta ner det. Att förankra en vana i något fysiskt är ett bra första steg. Plugga i pass kommer att hjälpa dig att hålla koncentrationen uppe. Det är en välkänd metod, timeboxing eller pomodoro-tekniken, kalla det vad du vill. Att ta hjälp av en timer, telefonen till exempel, går alldeles utmärkt. Ska man verkligen ha telefonen nära när man pluggar? Det beror lite på. Inte om den stör, det är bättre att slänga undan den. Men att starta ett larm, och nu vet inte jag om det här syns här, men under tiden som klockan räknar ner använder jag inte, eller avbryter jag inte, jag gör ingenting annat. Nu ska jag ta 20-25 minuter och läsa här i min bok och sen ska jag sammanfatta det och sen ta en liten minipaus innan nästa session. Så är bra att plugga. I avgränsade sessioner med en början och ett slut. Ja, men om det blir tråkigt då? Särskilt om det blir tråkigt. Det är då vi behöver träna upp fokusmuskeln. Koncentration är underskattat. Talang är överskattat. Koncentration är underskattat. Koncentration kan man öva upp. Om man övar upp koncentrationsförmågan genom att jobba i sessioner som man inte avbryter. Det underlättar väldigt mycket att, som människan på min lilla bild här, använda sig av en plats. En plats kan inte vara olika platser. Det kan vara olika platser. Men om du inte vet var du ska börja ifall du vill komma igång och plugga mer effektivt. Hitta, ta reda på ställen där du kan sitta. Om jag vet det att när jag tar mig till den här platsen, då blir det pluggat. Ni som går på gym och styrketränar eller dansar eller rider här, går till ett stall eller så. Allt du behöver göra är att ta dig till träningslokalen, då blir det tränat. Om man har svårt att komma iväg och träna, då ska man inte tänka på träningen. Jag ska bara fokusera på att ta mig till lokalen. Bara det. Den tekniken, den attityden, den vanan kan vi använda när vi pluggar. Hitta ställen där du vet att där får du mycket gjort. Köksbordet brukar vara utmärkt. Ett skrivbord, men inte, helst inte framför en bildskärm. Om du måste använda datorn, använd datorn. Vi måste använda den ibland, det gäller alla. Men inte 100% av tiden. Inte ens programmerare, jag talar av erfarenhet här, inte ens programmerare sitter 100% av tiden framför en bildskärm. Ibland behöver man faktiskt gå undan en bit. Gå in i ett tomt rum med en bok här eller en whiteboard bara för att tänka. Hitta ställen där du kan plugga effektivt, helt enkelt. Så. Tillbaka här till min presentation. Den här bilden är en metafor för en central princip om inlärning och studieteknik. Metafor här, eller en liknelse. Jag kommer nu beskriva ett antal studieknep för effektiv inlärning. Och jag har delat in dem i tre tydliga grupper. Jag kallar det före, medan, efter. Det är det här jag vill att det här ska sätta sig i högskole Sverige. Tänk före, medan, efter. Först ska det mogna. Sen ska du tugga det.
Sen behöver du smälta det. Det är lättare att lära sig någonting som man redan är lite bekant med. Om du kollar upp i förväg i en bok och ser att aha, det finns någonting som heter Gauss sats och Stokes sats. Känner ni till dem? Mm. Det finns någonting som kallas för Gauss sats och Stokes sats i ett ämne som heter flervariabelanalys. Nu vet ni det. Ni vet inte vad det är, gissar jag. Några vet kanske. Men det spelar ingen roll. Att jag vet att det finns, att jag har sett begreppet, att jag varit inne där i boken och bläddrat och kollat lite och sett att jaha, det ser ut så där, det heter så. Ja, men det ska jag lära mig sen. Startar igång den här processen som jag då liknar med det här äpplet, det här gröna äpplet som behöver mogna. Alla har varit med om det här någon gång, att man kommer till en föreläsning och tycker att ja, men just det här känner jag igen, intressant, berätta mer. När du har precis så där lagom mycket förkunskaper är det väldigt mycket lättare att lära sig. Och det är som att hjärnan ger dig en liten belöningskick när man känner, haha, just det här känner jag igen. Tricket om du vill plugga effektivt nu, sätt i system att regelbundet ta 10 minuter, en kvart varje dag och kolla upp saker i förväg. Inte för att lära dig det, men för att det ska vara bekant så att när du kommer till en föreläsningssal så känner du, ja just det, nu kommer det där ja. Så att det där inte händer någon gång ibland bara, utan att det händer regelbundet. Väldigt enkel åtgärd, kräver inte mycket ansträngning. Jag säger det igen, 10 minuter, en kvart varje dag, kolla i förväg. Kursplanen, kurslitteraturen, innehållsförteckningen, inledningar och sammanfattningar till kommande grejer. Snacka med äldre studenter. Gå på träffar här när du träffar andra, sådana som man går året ovanför till exempel. På en längre utbildning. Någon som redan har läst det du läser. Få lite spoilers, ni vet här, förhandstips. Det där gör påtaglig skillnad. Det är då man sitter på föreläsningen och tänker, aha, just det. Före kallar vi det. Lägg inte för mycket tid på att förbereda dig. Det är inte meningsfullt. Men en liten stund varje dag ger resultat. Det röda äpplet, det är aktiv inlärning. Det är när någonting redan är bekant och du ska lära dig det på riktigt. Det här är när du ska lära dig vad Stokesats innebär, hur man använder den. Det här är när du ska lära dig om syror och basers kemi till exempel här, eller en lista med begrepp, eller du ska ta till dig innehållet i ett kapitel i en bok. Den aktiva inlärningen. Vad är det jag ska göra då? Jo, lyssna. Ny kunskap ska pusslas ihop med vad du redan kan. Du ska alltså tänka, du ska sammanfatta det du ska lära dig och tänka, var kan jag använda detta? Och så ska du hitta på någonting. Du ska ställa frågan, vad har jag sett förut som liknar det här? Och så ska du tänka efter. Studenter med dålig studieteknik. Okej, okay, det finns grader. Men studenter med liksom lite sådär halvdan studieteknik, de lägger mer uppmärksamhet på saker här ute. Vad står det i boken? För att få lite bättre studieteknik, bli lite mer medveten om vad du har själv här inne sedan tidigare. Och det här att pussla ihop gammalt och nytt, det är någonting man kan träna sig på och bli väldigt duktig på. Så, det röda äpplet, det består alltså av på föreläsningar, lyssna och summera små anteckningar. När du läser i en bok, läs ett litet stycke i sänder. Lyft blicken och säg, här står det att. Om du ska memorera någonting, är det någon som ska göra det? Ja, när du läser språk till exempel. Det är väldigt mycket att memorera. Alla utbildningar är någon variant av språkutbildningar. Även de tekniska. Ni som går tekniska program, ni ska lära er att prata det tekniska språket. Det är fullt av terminologi och symboler och koder och grejer. Och det där lagrar man i semantiska minnet, faktaminnet. Det är memoreringskunskaper. Hur lär man sig det? Genom att använda sin fantasi. Jag ska visa lite sen, tänker jag. Före, medan, efter. Efter äppelskruttet här. Det är effektiv repetitionsteknik. Vad menas med det? Jo. Det finns ett system. I sin fullständiga form kallas detta på engelska för spaced repetition system. På svenska, intervallrepetition.
Alla borde känna till intervallrepetition. Det är fantastiskt. Man tror inte det är sant förrän man har sett det själv. Om du lär dig någonting idag och så tänker du på det igen idag. Ja, just det. Idag lärde jag mig här om Stokes sats. Ja, den var intressant. Det var så här och så här. Mm-hmm. Då kommer du minnas det dagen efter. Repetera igen dagen efter. Då kommer du minnas det i en vecka. Repetera efter en vecka. Så minns du en månad. Repetera efter en månad så minns du ett halvår. Sen två år och så vidare. För varje repetition, de är täta i början, så blir det glesare och glesare. Så kan man då förlänga bäst före datum för minnena. Det här är en väldigt känd metod, används i hela världen. Och det är ingenting nytt heller. Det här har varit som princip i alla fall känt ganska länge. Oavsett vilket. Avsätt en liten stund varje dag till att gå igenom vad du har lärt dig idag. Och verkar det här krångligt, det är liksom, ja, dagen efter en vecka och så. Det är inte särskilt krångligt. Men om det känns krångligt så finns det en enklare variant du kan börja med. Du kan köra Spaced Light, Spaced Repetition Light, Light-versionen. Och den är väldigt enkel. Den heter idag och igår. Idag och igår-metoden. Börja med idag och igår-metoden så kommer du faktiskt märka resultat. Och du kommer märka resultat snabbt. Alltså. Innan dagen är slut, vad var det viktigaste jag lärde mig idag? Prata gärna med någon om det. Eller skriv ner det. Du kanske har en blogg eller någon kanal på något socialt medium där du kan lägga ut det. Eller bara skriv ner det i ett dokument i din dator. Eller som ett absolut minimum, sitt en stund bara. Utan att kolla med telefonen, utan bara sitt och tänk på det. Inte lika starkt som att skriva om det, men bättre än ingenting. Det var idag. Och sen när du har gjort det. Ja, och igår då? Igår var det tisdag. Vad var det jag lärde mig igår? Just det. Det du lärde dig igår sitter kvar idag. Just för att du repeterade det igår. Gör det här varje dag. Vad lärde jag mig idag? Vad lärde jag mig igår? Kör detta systematiskt så kommer du märka att det funkar faktiskt. Och när du kan lita på ditt minne. När du börjar känna lite självförtroende i att nej, men jag glömmer inte så mycket längre. För jag har lärt mig tekniker för att inte glömma. Jag kör idag och igår-metoden. Eller jag kör spaced repetition, intervallrepetition. Då får man en annan attityd i studierna. Då vet jag det att nej, men ge mig vad som helst. Jag litar på att det här kommer sitta. Såna här, bit för bit, pusselbit för pusselbit, bygger man upp ett starkare självförtroende. Man litar på att nej, men det här kommer gå bra. Och det är en väldigt befriande känsla. Alltså, rätt förberedelse, rätt inlärning, rätt repetition. Där har du studieteknik i ett nötskal. Resten, ja, det finns många andra grejer, men de är detaljer. Och det är ofta detaljer inom de här områdena. Vad är det du ska lära dig? Kunskap är åtminstone tre saker på svenska högskolor, eller egentligen överallt. Det är fakta, det är språket alltså du ska kunna. Det är memorerbara grejer. Ord, terminologi, symboler, begrepp. Det är för att kunna kommunicera med andra i samma bransch. Du kommer inte undan det. Du måste lära dig ditt språk i din bransch och där har du fakta. Förståelse, det är att kunna förklara grejer, det är att kunna dra egna slutsatser, det är tentauppgifter. Tentauppgifter av typen, förklara varför, eller berätta, vad beror det på att, vad skulle hända om, hur kommer det sig att, sådana grejer. Gör inte misstaget att memorera grejer du ska förstå. Och omvänt, du kanske inte behöver förstå allting som bara ska kommas ihåg. Vi har olika knep nu. Vi har olika verktyg, olika studietekniker beroende på om det jag ska lära mig nu. Är det här någonting som är fakta? I så fall har jag en teknik. Är det här någonting jag behöver förstå? Ja, då kör jag en annan teknik. Den tredje kunskapstypen, den är tyst. Det är inte språklig kunskap. Ibland talar man om tyst kunskap. Färdighet, praktisk färdighet. Att använda händerna, att kunna göra saker i en viss ordning. Använda ett datorverktyg, använda ett musikinstrument, spela gitarr. Skriva på ett tangentbord utan att kunna titta. Väldigt användbar färdighet.
Den som inte kan skriva på tangentbord utan att se, utan att titta, då tänker man att men de kan ju skriva ändå. Ja, men de skriver inte lika mycket. Och de skriver inte samma saker. Och inte lika ofta. Färdigheter spelar roll. Vi har olika tekniker för de här tre. Och vad är det för tekniker? Jo, här är ett exempel. Naturvetenskap här nu, kära naturvetare. Periodiska systemet. Det är en detalj. Det är inte alla som behöver kunna det, men det är ett exempel. Alla kurser har sin variant av denna. Vad du än läser så finns det någon grej som är liksom... För en elektroingenjör, ja, du behöver lära dig en massa kretskopplingar och komponenter. En fysiker och matematiker, de behöver lära sig mängder med formler och omvandlingar och transformationer och liknande. Språkvetarna här, humanisterna, ja, ni behöver faktiskt kunna väldigt många författare, litteraturstilar, faktiska böcker och kunna hålla ordning på saker och ting. Hur lär man sig det här? Här använder vi oss av minnesteknik. Minnesteknik har en väldigt, väldigt gammal historia. Då skapar man en koppling till någonting man redan känner till. Och så tänker man i ord eller bilder för att skapa ett nytt minne. Man konkretiserar och associerar. Jag tror till och med att jag har en... Här har vi den här. Sammanfattar detta i tre tips. Vi säger att du ska lära dig... Här har vi lite naturvetenskap. Några utbildningar, inte alla, men några, de behöver lära sig läkemedel. Vad heter de? Vad är den aktiva substansen? Hur mycket ska man ta? Hur ofta och mot vad då? Är mot borreliainfektioner här, om du har erytema migrans, solitärt eller multipla eller med fel, neuroborrelios etc. Då ska man ta doxycyklin eller ceftriaxon. Hur kommer man ihåg det? Jo, tänk så här. Hitta på en anledning till att det heter så. En fejkanledning alltså. Det är tillåtet. Du får tänka fritt på utbildningarna. Att tänka fritt är stort, står det. Uppsala universitets bibliotek står det med stora bokstäver vid entrén här. Att tänka fritt är stort, står det. Citatet fortsätter sen, men det är stort att tänka fritt. Så. Det kallas doxycyklin för att. Och så hittar du på någonting. Ja, vad låter det som? Doxycyklin. Doxa vet man vad det här är. Eller doxskåp här. Eller dockor som cyklar. Eller vad som helst. Använd din fantasi. I början känns det lite konstigt och kanske till och med lite barnsligt. Det är okej. Okay. Man skapar fantasibilder mest för som ett sätt att komma igång. Och när man har gjort det många gånger, då blir man duktig på det. Och då hittar man genvägar och då kan man få ett väldigt stort och skarpt och snabbt minne. Fantisera. När du ska tänka på saker, speciellt abstrakta grejer. Ju mer abstrakt, desto mer konkret behöver du göra det. Genom att tänka på färger, former, hur det låter, hur det känns. Skapa scener, blanda in lite action. Återanvänd gamla minnen. Koppla upp nya minnen i gamla minnen, saker du redan kan och redan minns. Jag kan ta ett litet snabbt exempel här ifrån en av mina små böcker här. Lite tillrättalagt exempel. Vi säger att du ska lära dig engelska. Engelska ord. Att veta att tractable, garrulous och venerate betyder foglig, pratsam och respektera. Ja, det är minnen. Det är semantiska minnen, det är fakta. Men vi tar hjälp av en ledtråd. Kan du lite ordhistoria, etymologi? Ja, det underlättar. Men kan du inte det? Hitta på något. Tractable. Ja, det är någon som går och släpa med en traktor. Då är man väldigt foglig. Garrulous. Låter för mitt svenska öra. Garrulous låter som någon som... Hahaha, någon som pratar. Någon som garvar loss här och pratar väldigt mycket. Och det betyder pratsam. Så jag säger... respektera på engelska kan bland annat översättas med venerate. Eller vörda. För att, därför att. Det får mig att tänka på mina vänner. De flesta har gjort det här någon gång, här och där. Men när man gör det mycket och sätter det i system, då börjar det verkligen hända grejer. Och det är tillåtet att tänka så här. Alla de här ledtrådarna man skapar, de glömmer man bort så småningom. Men då har minnena flyttat in permanent i långtidsminnet. Och då behöver jag inte
ledtrådar, då behöver jag inte de här fantasibilderna längre. Samma sak när man ska plugga in fakta på olika sätt. Behöver man kunna fakta när man går på högskolan? Räcker det inte att förstå? Svaret är väldigt enkelt. Om du inte vet vad grejerna heter så kommer du inte känna igen dem när de dyker upp. För att kunna förstå, att förstå handlar om att se samband. Men samband mellan vad då? Förståelse och fakta kompletterar varandra. På det här sättet, genom att träna upp sin fantasiförmåga, förmågan att associera, kan man kraftigt utveckla sitt minne. Så, kunskap som förståelse. Alltså att kunna svara på frågor av typen vad beror det på, förklara hur, etc. Förklaringskunskap. Bilden här illustrerar ett litet exempel som jag brukar använda från ekonomi. För bilden ni ser här, det är ingenting som man lär sig utan till. Det är någonting som man behöver kunna tolka och sätta i ett sammanhang. Det handlar om elasticitet, pris och kvantitet. Och den röda linjen, det visar hur pris förhåller sig till kvantiteten när du har någonting som inte är elastiskt. Just nu ser vi detta. Mat, mediciner, elektricitet. Om folk måste prioritera, då prioriterar man vissa grejer framför andra grejer. Blå linjen där, ja, men det visar saker som inte är så viktiga. Tuggummi, prenumerationer på streamingtjänster och såna här grejer. Alltså blir det väldigt dyrt, ja, men då slutar folk att köpa dem. Eller går över till andra sätt att komma åt digitalt material. Och när man har fått det här förklarat för sig. Du går på en föreläsning, läraren förklarar någonting och du tänker, aha, okej, nu fattar jag. Du är inte klar där. Innan dagen är slut behöver du själv ge tillbaka det här. Du behöver själv formulera detta och säga, okej, det är alltså så här att, om jag förstod rätt. Elastisk efterfrågan, till skillnad från oelastisk efterfrågan, är alltså att, bla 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 bla. Mm-hmm. Och så hittar du på exempel. Träna dig att sammanfatta så kommer studierna bli lättare. Träna dig i att hitta på frågor. Man kan bli duktig på det. Några utbildningar, där blir man väldigt journalistutbildningarna. De får träning i att hitta på frågor. Och man kan bli bra på det där. Så när du läser en text, läs, sammanfatta och hitta på någon slags följdfråga. För har du fått igång den processen, då använder du den hela tiden. Och då blir man som en svamp. Man går runt och samlar på sig insikter hela tiden. På riktigt. Det finns något som heter passiv förståelse. Passiv förståelse, det är när någon annan förklarar och du säger aha, aja, ja, men jag fattar. Men så nöjer man sig med det. Känslan av att förstå när någon annan förklarar, det är passiv förståelse. Aktiv förståelse, det är när jag kan förklara det själv. Det är väldigt vanligt, jag har gjort det här misstaget som student och jag har sett det som lärare också. Det är att studenter förväxlar känslan av att förstå. Alltså passiv förståelse. Aha, ja, ja, jag fattar. Tack för förklaringen. De förväxlar det med att faktiskt kunna förstå det själv. Så att det håller hela vägen till tentan och till fortsättningskursen. Gör inte det misstaget. När du tycker att du förstår, lita inte på det. Lita inte på känslan att du fattar. Förklara det själv. Kunskap som färdighet, vad är det? Det här är ju häftigt. Det här är alltså praktisk kunskap. Att använda datorverktyg, att lösa ekvationer och liknande. Och innan någon tänker, nej, men det är väl förståelse? Nej, inte bara. För man kan förstå hur någon annan gör när de löser en avancerad ekvation eller ett matteproblem. Eller skriver gör en analys, eller en diktanalys för den delen, om vi har några humanister som tittar. Man kan förstå när någon annan gör det, men jag ska göra det själv. Så ta det emot lite. Vilken studieteknik ska vi använda för praktisk kunskap? Tekniken vi använder för att minnas, den är association. Använd fantasin, koppla det till dig själv och vad du redan kan. Tekniken vi använder för att förstå är sammanfatta i egna ord, på ditt eget språk, på ditt eget sätt. Hitta på följdfrågor. Och tekniken vi använder för att lära oss praktisk kunskap är imitera. Det vill säga återskapa vad någon annan har visat för dig. Det finns ibland vissa fördomar om det här. Folk tror att
Nej, men imitera, det är väl ingenting bra. Det är väl inte, jag måste ju göra själv. Ja, det ska du göra. Men inte det allra första du gör. För det är då folk brukar köra fast. Och det här gäller särskilt när du har krävande kurser. Om du märker, du som lyssnar nu här. Om du märker att du ofta kör fast i utbildningen. Du pluggar kanske ett svårt ämne. Nej, jag fattar inte hur jag ska göra det här. Jag fattar inte, jag kommer inte igång. Jag har kört fast. Då tror jag att du förmodligen har haft lite för bråttom. Tittar man på en mattebok eller böcker i tekniska ämnen. Böcker vars fokus är att lära ut praktisk kunskap, färdighet. Det som engelska ordet skill, någonting man gör. Tittar man i sådana böcker så kan man se att sådana böcker är fulla av färdiga lösningar. Du kan ta vilken bok du vill. Är det någonting tekniskt eller matematiskt som har med problemlösning att göra, då är det fullt med exempel. Det visas här. Problem, lösning. Problem, typisk lösning. Typisk problem, typisk lösning. Sen kommer det övningar som liknar de där problemen. Ska man lära sig programmera? Ja, då börjar man med att titta på hur ser typiska program ut. Men du får syntaxexempel som man börjar med att skriva av. Ändra lite i, leka med. Det är då man experimenterar. Men det här gäller även humanisterna. Ska du bli bra på retorik och hålla tal, då börjar du med att härma. Imitera stilen från ett tal som du vet är bra. Och gör någonting väldigt liknande. Ska du måla, du börjar med att härma någon stil. Alltså bara för att komma igång. Men det stannar inte där. Man måste hitta det som är lämplig svårighetsgrad. Den punkt där det går att lösa uppgiften men inte utan ansträngning. Den här grejen, och nu vänder jag mig till er som läser till teknik och naturvetenskap väldigt mycket. Det här är ett av de här studieknepen jag själv önskar de hade sagt till oss när jag började plugga. För det här fick vi lista ut själva. Men det här var förklaringen till att lärarna nästan varje dag gick igenom lösningar på tavlan. Varför gör de det? För att vi som studenter ska ha någonting att börja med. Så har du fått en förklaring, så här löser du ett problem. Börja med att återskapa den lösningen. Vet ni vad det är som kännetecknar skickliga problemlösare? Här finns det fördomar. Folk tror att men bra problemlösare, men de är säkert väldigt smarta. Det är de säkert, men det är inte det som är grejen. Tittar man på de som är väldigt duktiga på någonting, de som är bra på att lösa problem, alla slag, språkliga, tekniska, mänskliga. De har löst väldigt många problem förr. Där har du det. Underskatta inte erfarenhetsbanken. Och i din utbildning ska du bygga upp en erfarenhetsbank genom att ta de här färdiga typiska problemen och lösningarna du får. Och börja med att återskapa dem. Det är en bra första nivå. Det slutar inte där, men du får gärna börja där. Alltså, före, medan, efter är en bra sammanfattning av studieteknik. Överblick, framförhållning, planering. Du gör det med kursen, du gör det med litteraturen, allting. Vad handlar det om i stora drag? Så att du avsätter en stund. Kanske på morgonen, kanske på lunchen, kanske på kvällen. Du säger att nu ska jag ta 20 minuter här, en kvart. Och kolla i förväg. Planera lite. Ta fram min kalender. Sätt upp ett litet mål. Sådana saker. Medan, det här är den större delen av tiden. Det här är väl 80-90% av tiden. Plugga i avgränsade pass. Hur länge ska man plugga? Tumregel nu här, en liten vägledning, hur länge man ska jobba. Om ett inlärningspass belastar ditt minne, det vill säga målet är att du ska läsa en text och komma ihåg den. Eller du ska lära dig en lång lista med kinesiska tecken. Det belastar minnet. Då ska du inte hålla på för länge. Det är ett klassiskt misstag. Studenter som tycker att boken är så intressant, att de läser och läser och läser och läser. Och märker inte att de glömmer bort vad de läser. För de läser. Man är så upptagen med att läsa att man inte märker att man glömmer. 20 minuter, 30 minuter, där någonstans. Kort paus. Vad var det jag läste? Men allt är inte minne. En hel del tid lägger man ju på att skriva, söka information och räkna och öva och liksom träna på saker och ting och rita och sådana här saker. Då kan man hålla på i längre pass för att glömskan är inte ett problem på samma sätt.
Men att jobba i avgränsade pass kommer att avlasta dig. Ni vet, när man sitter här utan någon slutpunkt, liksom. Nej, men jag sitter så länge jag orkar här. Då måste man ju fatta ett beslut. Ska jag fortsätta eller inte? Ju fler beslut du behöver fatta varje dag här, ska jag hålla på? Ska jag sitta där eller där? Ska jag gå hemifrån? Ska jag gå på föreläsningen eller inte? Allt det där gör det bara jobbigt och komplicerat. Gå på föreläsningarna på rutin. Ta fram din anteckningsbok där på ren rutin. Kom hem och sammanfatta grejerna på rutin. Utan att tänka efter så mycket så kommer det gå lättare. Teknik för att komma ihåg har vi pratat om. Det är att konkretisera och associera. Som jag visade med ord på engelska till exempel. Teknik för att förstå är att sammanfatta. Och hitta på exempel. Och träna sig att ställa frågor. Nu har ni bilden på det som heter spaced repetition eller intervallrepetition. Repetera efter 10 minuter. Då minns du imorgon. Sen en vecka, sen en månad. Det här är faktiskt ett av mina absolut bästa knep, som det som jag kallar för 10-minutersregeln. Det är en jättelätt grej. Och den fungerar. Den säger så här. Om du pluggar in en grej nu, det kan vara ett kapitel som du har sammanfattat. Det kan vara en föreläsning du har varit på. Det kan vara en lista med någonting som du faktiskt behöver kunna. Det är någon typ av kunskap. Det kan vara praktisk kunskap, språklig kunskap, spelar ingen roll. Repetera efter en kort paus på cirka 10 minuter. Den lilla 10 minuters pausen behövs för att du ska tömma ditt arbetsminne. Så länge som du aktivt tänker på det du ska kunna, kan du inte repetera det. Det låter lite motsägelsefullt, men det är så. Utan att du läser en text, sammanfattar den och säger att okej, det här handlar om det här och det här och det här. Bra, nu, paus. Och nu, just det, nu har det gått en 10 minuter här. Ja, vad var det här? Nu har jag det inte omedelbart i mitt arbetsminne. Arbetsminnet luras. Det får en att tro att man kan någonting bara för att man har det i huvudet just nu. Men nu efter en liten 10 minuters paus måste jag tänka efter. Ja, vad var det jag läste? Just det, vad var det hette? Ja, doxycyklin hette det där medlet man skulle ta mot. Vad det nu var, Borrelia erythrema. Just det. Mm-hmm. Och så läste jag här i boken då som handlade om vad det nu var, elastisk efterfrågan. Just det. Och nu när minnena kommer tillbaka, stärks de. Sen är du klar. Det här kan du testa redan idag. Testa 10-minutersregeln. Efter ett inlärningspass, kort paus, repetition. Efter en föreläsning, kort paus, kort repetition. Och sen kollar du dagen efter, kommer du märka att hoppsan, det funkar faktiskt. Ni vet, folk tror ibland att studieteknik, att man ska plugga hårt. Nej, mer är inte alltid grejen. Kvantitet är överskattat, kvalitet är underskattat. Det gäller i de flesta sammanhang, gäller även studier. Det blir inte alltid bättre för att man håller på mera. Tandborstning är mitt favoritexempel. Du ska borsta tänderna en stund på morgonen, en stund på kvällen. Kanske använda lite tandtråd, det är bra. Men det blir inte bättre i tänderna för att du borstar tänderna i en timme. Det är inte kvantiteten alltid. Ibland är det regelbundenheten. Ibland är det metoden. Så, hur håller man det här vid liv? Genom att använda sig av en dagbok. Eller en app. Det finns appar. Anki heter den väldigt populär. Remnote heter den annan. De har inbyggt stöd, algoritmiskt stöd här för intervallrepetition. Gillar man den gamla, liksom att jag sa det, att du ska förankra dina vanor i någonting fysiskt. Vill du förankra och bygga upp vanan att jobba regelbundet? Repetera regelbundet? Skaffa dig en dagbok, en journal och så punktar du ner. Det här lärde jag mig idag. Och sen har du bokmärken för att hålla reda på detta. Vad är det viktigaste du har lärt dig? Punkt 1. Skriv ner det. Blir inte det väldigt mycket att skriva? Behöver det inte bli. Du kan skriva ner det i en serie korta frågor. Sammanfatta genom att hitta på frågor. Alltså bara frågorna. Du behöver inte ens skriva ner svaren. Du minns svaren. Och tror du att nej, jag kommer glömma. Nej, det kommer du inte göra om du repeterar vid rätt tillfälle. Du kanske kommer glömma lite här, men inte mycket. Inte mer än att det går att kompensera för. Att glömma någon detalj är inte hela världen. Men de flesta studenter väntar alldeles för länge med att repetera. De väntar med att repetera tills de har glömt det nästa.
Och de får man liksom lära in igen. Återinlärning. Skriv ner några frågor, punkta ner det. Slå upp varje sida med ett G, med ett bokmärke. Och förhör dig. Flytta fram varje G med en sida. Det här är guld. Det här, du vet, folk hör av sig ibland till och säger att ja, jag fick högsta betyg på tentan för att jag körde den här metoden med dagbok och repetition. Man kan behöva pröva sig fram lite så att man förstår liksom hur det funkar. Jag står här på ett lunchseminarium via en dator här och försöker ge ut lite goda råd. Någonstans får var och en själv sen testa och hur ska jag göra det här på mitt sätt. Men här har du principen och den är värd att undersöka. Hur ska man göra dem i kurslitteraturen? Kurslitteratur läser du i 3 steg. Någon av er har kanske hört om metoder där det är 5 steg eller 7 steg eller 140. Alltså det spelar ingen roll. Allt kan sammanfattas i 3 punkter. För att sammanfatta är en teknik. Och man kan sammanfatta det mesta i 3 grejer. Steg 1 är strukturen på boken. Innehåll, sammanfattningar, rubriker. Gissa vad boken handlar om. Plocka ut så mycket information om boken du kan utan att läsa den. Bara genom att plocka ledtrådar. Steg 2 är att bläddra igenom boken tills den är bekant. Och djupläsningen, det är den långsamma fördjupade när man läser och tänker. När jag läser och, vad innebär det här? Jag läser ett stycke, lyfter blicken. Vi tar ett exempel. Ni, några av er är naturvetare. Det här är en bok i biokemi. Här är en inledning, eller innehållsförteckningen. Gluconeogenesis, har ni hört talas om det? Nu har ni hört talas om det. Detaljerna kommer sen. Så, jag tittar hur boken är uppbyggd. Jag ser att den här boken har 6 delar. Det handlar om bioenergetics, metabolism, kolhydrater, lipider här och kväve. Okay. Medical nutrition, ja, intressant. 6 delar. Varje kapitel börjar med en inledning. Varje kapitel slutar med en sammanfattning. Detta är low hanging fruit som man säger. Lågt hängande frukter. Lättåtkomlig information. Den plockar vi först. När du ska läsa en längre text. Det finns mycket man kan säga om det här. Men ett tips om du har svårt att fokusera. Läs med en penna i hand. Även om du inte skriver med den, men håll i pennan och för den under raderna som en hjälp för ögat att hålla fokus. Håller du pennan i handen så ger pennan dig dessutom en slags fysisk påminnelse. Att du känner att nu är det jobbläsning, nu är det professionell läsning. För pennan under raderna, markera. Varje stycke har en huvudpoäng. Ditt jobb är att hitta den. Är det engelsk text du ska läsa, då kommer oftast den här huvudpoängen först. Här är ett bra exempel. Det står om aminosyror här. Börja med huvudpoängen och sen kommer lite exempel. Nästa stycke. Börja med en huvudpoäng, sen kommer exempel. Sen kommer någon fördjupning. Sen börjar nästa stycke. Och så där håller du på. Vi pratade om minne och sen har vi då det här med de här vanorna. Ordet prokrastinering behöver alla känna till. Latinets prokrasten betyder till imorgon. Jag gör det här sen. Jag tror ni förstår situationen personen här på teckningen upplever. Det här händer under vissa förutsättningar. När man inte vet exakt vad det är man ska göra. Man har inte en tydlig uppgift, en liten uppgift. Utan man har ett berg av arbete. Studenter som säger att jag har sjukt mycket att göra. Ja, när man bara känner att jag har jättemycket att göra. Vad är det man gör då? Jo, då spelar man spel eller tar en fika för man vet inte var man ska börja. I det där tillståndet, när du känner att det är helt låst för att det är så mycket att göra. Vi måste bryta det tillståndet. Och det gör du genom att tömma huvudet. Ta fram papper och penna, sätt dig vid datorn. Skriv. Gör en lista. Förtydliga. Punkta ner vad det är du behöver göra. För redan där bryter du det här dödläget och konkretiserar ditt arbete. Tänk så här, att för att komma igång måste du övervinna ett motstånd. Samtidigt så har du 1000 saker som distraherar dig. Det är telefonen, det är datorn, det är vänner, det är livet. Du är inte problemet. Om du prokrastinerar så ska du inte ha dåligt samvete, för det här är mänskligt. Vi gör det här normalt under vissa omständigheter. Tänk istället, finns det någonting jag kan göra idag som sänker tröskeln för mig att plugga imorgon?
Finns det något jag kan göra idag som gör det lätt för mig att komma igång imorgon? Ja, och när du tänker så, redan där har du brutit ner problemet. Faktum är att, ska jag säga, då, där tänker du som en ingenjör som hackar sönder problemet i delproblem och löser dem var för sig. Är det något jag kan göra idag? Andra delen av problemet, den tar jag imorgon. Och det här som distraherar dig, kan du skydda dig från det på något sätt? Typ studenter som inser, nej, jag kan inte plugga hemma. Det blir för slappt. Jag hamnar bara framför datorn. Då ska du acceptera det. Gå hemifrån. Gör det som är möjligt att göra när du kör fast. Och vad är det som är möjligt att göra? Kör du fast? Förtydliga din uppgift. Förtydliga vad problemet är. Bryt ner det i små bitar och försök att beskriva det i ord. Gärna i text. Om du har kört fast för att du glömmer bort, ah, men varför ska jag göra det här? Det här är inte kul. Kan du lura dig själv på något sätt med någon slags belöning? Kan du låtsas att det är kul? Bete dig som om det var roligt, även om det inte är det, så kanske det blir roligt. Det funkar faktiskt. Och rent praktiskt, finns det något praktiskt du kan göra? Ja, töm skrivbordet så kan du sitta där imorgon. Då har du sänkt tröskeln. Hitta den där platsen jag pratade om. Förankra dina vanor i någonting fysiskt. Ett objekt, en plats, en grupp människor som också är studerande medlemmar i facket till exempel. Så gör det lättare att komma igång. Det finns digitala verktyg. Cold Turkey till exempel. Utmärkt. Det är ett blockeringsprogram för att spärra åtkomsten till distraherande förbjudna webbsidor som stjäl din tid om nätterna när du istället borde sova. Blockeringsprogrammet gör att du inte kommer in där vissa tider. Och man kan inte ta bort blockeringen förrän karantänstiden har gått ut. Det är ett sätt att avlasta sin viljekraft med hjälp av teknik. Det går alldeles utmärkt. Det här var en liten översikt av hur man kan tänka kring studieteknik. Bryta ner problem. Före, medan, efter. Fakta, förståelse, färdigheter. Använda rätt verktyg för rätt sammanhang. Självklart ska inte ni göra allt jag står här och säger. Jag är här för att ge er lite idéer. Plocka gärna någon idé och gör den på ditt sätt. Så kommer det gå alldeles utmärkt, är jag säker på. Nu ska vi se ifall vi har några frågor. Det här är... jag kan ta frågorna från slutet. En fråga här. Om jag vill plugga ett ämne igen som jag pluggat för länge sedan men glömt bort, hur får jag tillbaka den kunskapen? Hur pluggar jag då? Det du som ställer den här frågan. Om du inte har för bråttom. Utan helt enkelt att du börjar med att göra det här som jag beskrev. Att du börjar med att bara bläddra i de böckerna du använde då för flera år sedan när du pluggade. Exponera dig för det. Du ska inte liksom göra våld på ditt minne. Utan du ska bara titta på grejerna. Idag en liten stund. Och sen imorgon tar du fram boken igen. Bläddrar igenom. Så kommer du märka att nästan osynligt började bubbla upp minnen. Du märker att du börjar komma på saker som du trodde du hade glömt. Men nej, allt du behövde var den här påminnelsen. Så jag skulle säga det att mjuk återstart, mjuk bekantskap, en liten stund men regelbundet en tid. Så kommer du märka att minnena kommer tillbaka. Om jag kommer dela PowerPointen eller materialet. Våra vänner här på facket ska, vi kommer ordna så att det finns någon länk som ni kan ta del av på något sätt. Det ska vi fixa. Om man har problem att sluta planera och spendera för mycket tid där. Just det. Det här är en väldigt vanlig grej. Alltså att man går till överdrift med planeringen. Ja, du behöver träna dig att avsätta tid. Sen är det stopp. 20 minuter är bra för att kolla upp saker i förväg och planera. Men att planera för mycket leder ofta till att man inte lever upp till sin planering och då blir man bara besviken. Så kör den här tekniken med alltså timeboxing, att använda en timer, avsätta stunder. Och sen släpp taget med planeringen även om det inte känns helt bekvämt. Du som planerar så mycket behöver träna dig i att leva med känslan att du inte har planerat tillräckligt. För den känslan är inte sann. Du måste träna bort den. Så vila i den känslan och låt den gå över. Och vänd dig vid detta.
Så hur läser jag fler böcker än någon som frågar? Du kan läsa fler böcker genom att läsa fler böcker parallellt. Så att när du bekantar dig med en bok en liten stund idag, ja, samma dag kan du djupläsa en annan bok. Och det här att bläddra igenom och bekanta sig med böcker, översiktsläsning, det kan man göra med många böcker. För det är ganska lätt, ganska fort. Så genom att köra den här principen med tre steg som jag visade, så kan du skala upp inte bara kvaliteten utan också kvantiteten på vad du läser. Hur länge man ska sitta innan en paus, det är för mig att jag berörde, så att jag ska scrolla lite här. Hur vet man vilka meningar i litteraturen man ska gulmarkera som viktigt? Jag tenderar att känna att nästan allt är viktigt. Här ska du få ett litet tips. Engelsk litteratur har nästan alltid, i alla fall facklitteratur, engelsk facklitteratur, de första meningarna i varje stycke är de viktigaste. Topical sentences. Så att när du läser ett stycke, läs och försök att klassificera vad är det här för typ av mening. Och då kan du ofta säga att den första här, ja men här är huvudpoängen här. Här introduceras ett nytt begrepp. Okej, okay, och sen kommer ett exempel här. Aha, sen här kommer något litet, en liten fördjupning. Så att du inte bara läser och läser, utan läser och är medveten om vad du läser. Svensk text börjar nog bli mer och mer lik engelsk, men historiskt, traditionellt, så brukar svensk facktext ha huvudpoängen en bit in. Typ en tredjedel in i texten här, eller i mitten. Liksom, att det börjar med bla, da, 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 en lång bakgrund och sen kommer huvudpoängen. Men du kan träna dig i detta genom att titta på texten och försök beskriva vad det är för typ av mening, vad det är för typ av text. Så kommer det här bli lättare. En av er läser statistik och tycker det är orimligt tråkigt att göra för att lära mig ändå. Jag minns en tjej på läkarprogrammet som tipsade mig om en studieteknik. För hon avskydde ett visst ämne för att det var så tråkigt. Så hon kom aldrig igång. Tills hon helt enkelt slutade tjata om det i sitt huvud. Och började låtsas att det var kul och sa till sig, haha, jag älskar det här ämnet. Hej och hå. Det här ska bli kul, jag ser fram emot det. Glöm bort att det är tråkigt. Strunta i att det är tråkigt. Det finns någonting i statistik som faktiskt är väldigt spännande. Du har inte hittat det än. Men det finns där, för andra har hittat det. Men för att hitta de där grejerna måste man komma tillräckligt nära. Det är som att liksom, kommer man tillräckligt nära en grej så upptäcker man någonting man inte visste fanns. Du har inte hittat det än. Men du kan göra det. Så att testa de här andra grejerna vi har pratat om. Överblick, små bitar, etc. etc. Nu märker jag att personalen här på i studion börjar röra på sig. Nu ska vi se här. Om man har ADHD är bra på att ha hyperfokus. Kan man ändra så man kan läsa i längre pass? Det handlar inte bara om din koncentrationsförmåga. Det handlar också om ditt minne. Så att längre pass, gärna. Men då ska du ändå ta små minipauser där du kanske pluggar men gör någonting annat plugg än just det du gjorde nyss. Förstår du vad jag menar? Så att du kan plugga ett block på 3 timmar men i sessioner med små minipauser och repetitioner framförallt. Det är de där repetitionerna som är grejen. Det är inte bara pausen i sig utan det är paus plus repetition. Hörrni, jättekul att träffa er. Jag ser er inte men jag ser er i min fantasi. Och jag önskar er allt gott och all framgång och lycka till med era studier. Tack för mig.